Hej, vad heter du då? Jag heter Ebert och jag har en groda i fickan. Hej, vad har du mer då? Jag har en tam underlat och en hund som kan vickla. Hej, vad har du dem då? Jag känner en som har ormar som bor under sängen. Bara har dem och ser hur de gör när de äter. Hej, ska vi gå dit då? Jag brukar följa med pappa när han går till jobbet. Hej, vad gör du där då? Sågar och hyvlar och spikar och skruvar och borrar. Hej, jag måste gå nu. Jag ska få ärtor och majs av min mamma. Åh, vad jag tycker om majs. Åh, vad jag älskar majs. Åh, jag är galen i majs. Åh, vad jag älskar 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 majs. Majs, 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 majs,